Lunds 103 år gamla saluhall har fått en rejäl ansiktslyftning. Under 2 år har hallen byggts till och totalrenoverats för 153 miljoner kronor. På andra våningen är det systembolag och vid den nya entrén mot Botusplatsen har det blivit restauranger som är skilda från själva handelsdelen. Fredag 23 november är det invigning, men vi har redan gått husesyn. Mycket trevligt, mycket trevligt. Vi uppskattar det verkligen. Vi har allt samlat på det här sättet. Och så färgerna, doften, allt är bra alltså. Restaurangerna. Väldigt fräscht. En del känner man igen, men en del är nytt här, va? Ja, en del är nya som inte fanns förut. Men de gamla som man känner igen finns ju kvar. Så att det funkar och det ser ut. Alltså, stilen är ändå detsamma som det var innan. Antalet hyresgäster har fördubblats och kommunen som äger saluhallen är nöjd med vad man åstadkommit. Det är unikt för det finns inte så många städer. Alltså i Sverige finns det i Stockholm, Uppsala, Göteborg saluhallar. Men vi har nog en av de mer genuina. Och Lunds saluhall är ju från 1909 så det är ju en väldigt klassisk byggnad. Men det är klart, tittar man på Köpenhamn så har de sina nya torvehallarna. Men det kan vi ju konkurrera med. Det vi erbjuder här tycker jag har samma snitt. Så att danskarna borde väl gilla att komma tillbaka till Lund också. Hur tycker du det blir nu då, det nya? Åh, det är jättefint. Jättefint. Det är så ljust och fint. Och... ja, man ser hela hallen. Det är riktigt fint. Är det någonting du är överraskad över? Nej, jag förväntar mig nog att det skulle bli så som det är. Saknar du något? Det har jag inte hunnit tänka. Det är ju så nytt här.